Ja, nu ska vi faktiskt till Irland, för ikväll så tävlar svenska Erika Selin. Ni kanske kommer ihåg henne från Idol, där medverkade hon. Ja. Nu har hon med den svenska låtskrivare tagit sig över Östersjön. Och de fick nobben i svenska, Mello, men det funkade bra i irländska. Ska vi kolla lite? Ja. Ja. Den känner man att man vill ta några danssteg. Hej, god morgon Erika. God morgon. Ja, hur hamnade du i Irland? Ja, gud, han är här. Låtskrivarna till låten skickade in låten och ja, den kom med. Det är väl på den vägen jag hamnar. Den låter väldigt klassisk irländsk. Är det meningen? Ja, men det gör den faktiskt. De låtskrivarna gillar alltså irländsk musik väldigt mycket, så de blev inspirerade av irländsk musik när de skrev den. Men hur känns det här att stå på Melloscenen på Irland ikväll? Ja, det känns jättespännande. Jag är jättenervös. Men det ska bli så jäkla roligt. Ja, jag förstår det. Tänk om de ställer, om de ställer frågor om Johnny Logan. Har du läst på? Ja, lite grann kanske. Inte jättemycket. Är det den här? You're the voice, try and understand. Han har vunnit 3 gånger, tror jag. Ja, det har han. Är den enda. Han har vunnit 2 gånger själv, tror jag. Och så har han skrivit en låt till Linda Martin. Exakt, men det är bonusfrågan. Jag har ju förstått av förhandssnacket där att din låt är poppis, men att det är lite problematiskt att du är svensk. Har du liksom irlandifierat dig någonting inför det här framträdandet? Nej, men alltså jag kan inte göra så mycket mer än att vara mig själv liksom, och så får jag hoppas att irländarna tycker om det. Jo, det är ju väldigt svårt att komma från Sverige och de är ju väldigt, värnar ju väldigt mycket om sitt eget land så där. Ja, men om du håller en Guinness i handen varje gång du blir fotograferad. Ja, då kanske det funkar. Ja. Ja, men du måste ju öva in några liksom fjäsktermer och sånt där, så att de, så att de... Ja, jag tror jag måste göra det. Ja. Har du planerat någonting? Nej, inte än. Jag får väl göra det under dagen här. Hur går tävlingen till då? Är det som i Sverige? Nej, det är det faktiskt inte. Det är ju 5 tävlande och en av de här 5 vinner. Så det är ju en väldigt liten tävling. I Sverige är det ju massa deltävlingar och sådär. Mm. Men det är det inte i Irland. Nej. Men vad roligt. Vi är stolta över dig. Vi kommer hålla tummarna här från Sverige. Ja, men vad roligt. Tack så jättemycket. Lycka till. Glöm inte det där. Jag undrar vad Christer Björkman heter. Hej då, Erika. Heter han Christer Mac Björkman? Christer Mac Björkman. Kanske.